Teaterregi, tv-regi, Billy, tv-regi. Vad tar du för tv-regi? Det beror på vad det är. Är det sitcom, drama? Det är en miniserie. SVTs julsatsning, Brask. Det är 2x90, epokdrama, 1500-tal. 200 kronor i timmen. Det går inte. Alltså, kompis, alltså, vi har redan gått över budget och grejer. Liksom, och det är taskig bransch. Okej, kompis. Bara för dig. 150 timmen. Bara för dig. Bästa pris. Kan aldrig få så billig. 150, men det är cool. Okej, bra. Vi köper 150. Det. Vi ska ta en titt bakom kulisserna på SVTs nya storsatsning Brask. Ett historiskt drama om en svensk biskop som lyckades rädda sig själv undan Stockholms blodbad och därmed myntade uttrycket Brasklapp. Jag spelar biskop Brask. Vad är det ni försöker få mig att göra? Som tvingas att vara med om avsättningen av ärkebiskop Trolle mot min vilja, sin vilja. Skriv under där. Men som skriver en liten lapp där han protesterar emot beslutet. Sjuhelvetes patos. Det jag tycker är så roligt med den här produktionen är att man har anlitat Sveriges största skådespelare. Mig. Farväl. Biskop Trolle. Jag ser mig som en sång- och dansman. Många tror att skådespeleri, det handlar om att ta in. Men jag menar att det handlar om att ta ut svängarna. Vad är det här? En lapp? Och tack. Bra. Mycket bra. Jättebra. Duktig. Man, glasögonen. Det är 1500-tal. Inte glasögon. Du får ta av glasögon. Aldrig i livet. Glasögonen är på. Inga glasögon. Ja, det är slutdiskuterat. Vi dämpar oss lite grann. Alltså, jag tycker inte att det gör någonting. Jag sitter och kollar i monitorn här. Alltså, det känns som att det funkar med glasögon. Det ska vara glasögon. Det är inget att diskutera. Jag tycker att Malm, och håller med om det, att det fattas någonting i själva scenen. Det är en lång tid. Vad fattar du? Jag skriver det här, men jag borde ju egentligen säga det högt. Ja, det är bra. Det är bra, fast det är ännu bättre om jag säger... Härtill är jag nöd och tvungen. Skriv under där, biskop Brask. Nej, det är ändå jag som spelar biskop Brask. Biskop Brask. Måste vi, ja, det är Brask. Jag som spelar biskop Brask, huvudrollen i dramat. Huvudrollen? Har du läst manus? Vem har replik? Ja, då blir det Malm. Är det lösningen att Malm säger biskop Brasks lapp? Jag menar, att han läser den innantill. Jag kan ju läsa vad som står på lappen. Ja, jag har ju glasögon. Det är ju det som är... Okay. 400, jag skriver ut Brask ur manus. Ingen Brask. Vi kör på 380, så kan vi liksom få ut hela Brask ur den historien. Precis, ja. Ja, bara Malm, du kör repliken, skriva hela grejen. Men ta ner det lite, glasögon bro. Det skulle man kanske kunna sjunga där. Jag sjunger, prova att sjunga. Okej, en gång sjunga. Börja. Här till är jag nöd och tvungen. La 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 la. Kom, får jag titta på det.